Hej, jag heter Ming Yao och jag är läkare som specialiserar mig inom transplantationskirurgi. Jag är också en forskare som har disputerat inom transplantationsimmunologi. Så hej Ming och stort tack för att du ställer upp och pratar om din forskning med oss här på MOD. Och om vi börjar med den första frågan egentligen är, varför behöver man äta immunsuppression efter en organtransplantation? Jo, immunförsvaret som finns i våra kroppar skyddar oss ju från infektion av bland annat bakterier och virus, va? Men det skyddar oss också från främmande vävnad. Vävnad från icke-besläktade individer har annorlunda protein på deras celler, va? Och dessa proteiner kan aktivera en organmottagares immunförsvar som kan leda till avstötning. Så därför måste vi äta immundämpande läkemedel för att förhindra att den här reaktionen sker, va? Och de läkemedel som man äter för att kroppen ska acceptera det nya organet och inte stöta bort det sliter ju väldigt mycket på kroppen och ger ju tyvärr flera negativa bieffekter. Kan du nämna något om de vanligaste bieffekterna man kan få? Så för det första så har ju immunsuppressionen förbättrats märkbart sedan början av transplantationens historia, va? Den här utvecklingen och förbättring har då avstannat något de senaste 20 åren på grund av att vi inte fått så mycket nya immunsupprimerande läkemedel. Och de läkemedlen som vi använder oss som standard idag har bland annat njurpåverkan, högt blodtryck och biverkningar som diabetes, va? Högt blodsocker. Samt så är också immunsuppression, precis som det låter, det dämpar immunförsvaret och det ökar ju risken för infektioner, va? Speciellt infektioner av bakterier eller virus som normalt inte påverkar individer med ett normalt immunförsvar, så som vi kallar opportunistiska infektioner, va? Och det bildas även ständigt felaktiga producerade celler i vår kropp, va? Sådana celler kan leda till tumörbildning. Men vårt immunförsvar är det system som plockar bort de här felaktiga cellerna som rensar upp i det här systemet. Och om du sänker immunförsvaret så blir det här systemet också påverkat, så man har en ökad risk för tumörsjukdomar också, speciellt hudtumörsjukdomar. Jag har ju tidigare sett ett diagram som du har visat över överlevnaden då vid levertransplantation, för det är levertransplantation du har forskat om. Och dels har ju den ökat överlevnaden, men samtidigt inte förändrats så mycket över de senaste årtionden. Varför är det så? Jo, överlevnaden efter transplantation har ju förbättrats, va? Och det har förbättrats över de senaste årtiondena. Men när man tittar på den här förbättringen så ser man att den allra största förbättringen sker inom det första året efter transplantation, va? Så om man börjar från år ett av alla som har överlevt från år ett och tittar på överlevnaden framåt, så är det ingen märkbar skillnad de senaste decennierna. Det som vi kallar ettårscensurerad överlevnad, va? Varför ser det ut så? Jo, precis. Det man har förbättrat senaste decennierna, det är ju framför allt förbättrad immunsuppression som har lett till att fler organ kan överleva längre i första perioden. Men också att man har förbättrats kirurgisk teknik och framför allt anestesiologiska teknik, alltså narkosläkare med sövning som är mycket säkrare idag, som har lett till att fler patienter överlever ingreppets natur, kan man säga. Och efter ett år, då är det mer långtidsöverlevnad vi pratar om idag. Och där är det ju detsamma, det som inte har förändrats, att man behöver fortfarande äta immunsuppression för resten av livet. Och det är biverkningar av dessa som man tror leder till de sänkta långtidsöverlevnaden på dessa patienter. Vilka är de vanligaste dödsorsakerna för organtransplanterade? Ja, det varierar ju från vilket land du tittar på, vilken ålder av patienter och beroende på vilket organ man har erhållit ju. Men generellt sett så devierar dödsorsaker mot till exempel tumörsjukdomar, infektioner, om man jämför med dödsorsaker på normalbefolkningen. Och biverkningar av immundämpande läkemedel tros vara en stor bidragande faktor till detta.
Och det är ju precis detta du har forskat på, hur man vid transplantation av med lever ska slippa äta de här immunsänkande medicinerna. Eller i varje fall kanske inte behöva äta så höga doser av dem. För precis som vi har pratat här om nu, så har det ju väldigt tråkiga bieffekter. Så om du nu skulle sammanfatta din forskning, lite enkelt och kortfattat, vad är det du har tittat på? Jo, vi har ju, det viktigaste vi har tittat på, det är ju olika metoder på hur man kan sänka behovet av immunosuppression, eller i bästa fall ta bort behovet av livslång immunosuppression. Va? Och det finns många olika metoder man skulle kunna göra detta på, va? Teoretiskt. Det som vi kallar tolerant, göra organmottagaren tolerant immunologiskt mot donatorns organ. Va? Det vill säga man stöter bort organet. Och metoden som vi har studerat innefattar att man tar ut en liten portion av organmottagarens celler. Och sen gör vi den här portionen av celler tolerant mot donatorn. Vi tränar dessa celler, accepterar donatorn. Och då ger vi tillbaka de här cellerna till organmottagaren cirka 2 veckor efter, tanken är vi ska ge tillbaka till 2 veckor efter transplantationen. Och de här cellerna kan då påverka organmottagarens resterande celler att också bli tolerant mot donatorn. Va? Och när detta har skett så kan man försöka sänka immunosuppressionen, eller i bästa alla världar helt sätta ut immunosuppressionen. Man kan säga att genom att ta celler från donatorn som donerar en lever och blanda dessa med celler då från mottagaren, kan man så att säga, kanske man kan säga att man kan lura kroppen att man ska acceptera det nya organet som sitt eget. Men hur går den här processen till när ni blandar donatorns blod med mottagarens blod? Ja, den del av immunförsvaret som leder till avstötning, det kallar vi det adaptiva immunförsvaret. Och det är det adaptiva immunförsvaret som består av celler som utvecklas och riktas emot ett specifikt mål. Va? Som till exempel donatororganet. Och om man har stött på den här typen av fiende innan, kan man säga, så kommer det finnas minnesceller kvar. Och om man återigen blir angripen av samma fiende så går det mycket snabbare och mobiliserar detta immunförsvar, och det blir också mycket effektivare. Så supersoldater som är specifika mot ett specifikt mål, kan man säga. Det är denna del av immunförsvaret som är principen bakom man kan vaccinera sig. Att du lurar kroppen när du får det, och sen bildar kroppen immuniserad mot agensen. Men i biologin så finns det ju alltid jämviktssystem. Va? Så det är inte bara man aktiverar allting i all oändlighet. Va? I den del av det här specialiserade immunförsvaret så finns det också celler som dämpar och tonar ner immunreaktionen. Dessa celler kallar vi regulatoriska celler. Va? Och det är också de här cellerna som gör så att vi tål oss själva. Va? Alltså även organ i vår egen kropp. Man har ju sett att dysfunktion av de här regulatoriska cellerna leder till en större risk för autoimmun sjukdom om man stöter bort sig själv. Va? Sådana sjukdomar. Det är de här regulatoriska celler som vi vill framställa från mottagarens celler, va? Och träna dem till att tåla donatorns vävnad. Va? Det gör vi utanför kroppen, va? I en stor odlingspåse, kan man säga. Och tillsammans med läkemedel som får de här cellerna att tåla donatorn istället för att attackera donatorn. Och får vi dem att tåla donatorn, då får vi en cellprodukt som vi kan ge till organmottagaren när det är färdigställt. Det blir alltså som en injektion man får då? Precis, det blir en lite större dos injektion, ja. Precis. Ni har ju sett väldigt lovande resultat kring den här forskningen. Kan du berätta lite mer om det? Ja, vi har ju en forskargrupp som vi samarbetar mycket med i Japan, i Hokkaido University, som har gjort en liknande studie. Va? Och de har gjort det på levande donator, levertransplantationsmottagare eller levermottagare, och de har gjort en liknande studie, och de har faktiskt fått 7 av 10 levermottagare bli helt utsatta från immunosuppression. Va? Så det är väldigt positiva preliminära resultat. Det vi har gjort är att vi har producerat dessa regulatoriska celler på vårt laboratorium, va? Undersökt deras funktion
Och i dessa studier har vi sett att våra producerade celler kan påverka mottagarens immunförsvar att bli immundämpande specifikt mot donatorns och organdonatorns vävnad, det vill säga med bibehållet immunförsvar mot bakterier, virus och tumör. Och när vi har tagit fram den här cellbehandlingen har vi därefter jobbat mycket mer på att kunna framställa den här cellbehandlingen i en steril miljö på ett så säkert sätt som möjligt för att kunna använda den här som en cellbehandling till patienter. Och tanken är ju med att genom den här behandlingen ska man då förhoppningsvis slippa helt äta immunsänkande läkemedel eller i varje fall få en betydligt lägre dos. Vad skulle det innebära för de här patienterna? Ja. Levertransplanterare i det här fallet. Ja, precis. Om man skulle lyckas sätta ut all immunosuppression livet ut hos en organtransplanterad patient, det skulle ju minska potentiellt minskade biverkningar, immunosuppression, nästan inga biverkningar av det alls, men man skulle kunna leva på ett mer normalt sätt, alltså slippa den här risken för diabetes, njurpåverkan, tumörer. Och man kan ju undvika flertal sjukhusinläggningar som inte är ovanligt hos transplanterade patienter. Och en av de mest hoppbara tänkbarheter också, nu ska vi börja göra det här på levertransplanterade, men om det här kan bli framgångsrikt även på njurtransplanterade så är ju dagens immundämpande läkemedel har ju njurpåverkan som bidrar till att en transplanterad njure har ju en viss livslängd. Och om vi skulle kunna göra en njurtransplanterad individ fri från dessa läkemedel, kanske vi kan få en njure att räcka hela livet. Va? Och det skulle kunna betyda stor skillnad, tror jag, i dessa patienter. Ni, just nu kikar ni ju, eller forskar ni bara på levertransplantation från avliden donator lever. Du kom in på lite grann, men skulle den här behandlingen kunna bli aktuell för fler typer av organ, donation av andra organ också? Absolut. Levern är ju det organ som är lättast att acceptera av immunförsvaret. Därav är det lättast att utvärdera denna metod på levermottagare initialt. Och vi har ju mest avlidna donatorer levertransplantation i Sverige. Så därför är vi avliden donator levertransplantation. Skulle vi få positiva resultat av vår studie ska vi naturligtvis gå vidare med en liknande studie på njurtransplantation. Och jag kan tillägga att det sker ju mycket liknande forskning i många olika ställen, andra ställen i världen, och det har jämförts liknande studier på njurmottagare där organet kommer från en levande givare, där resultatet hittills har varit att man kan sänka immunosuppression avsevärt i alla fall. Nu kommer ni in på detta igen, men just nu är det ju donation från avliden donator. Kommer detta kunna bli applicerbart även då på levande donatorer? Och det verkar som att du säger att det kommer kunna bli det. Ja, absolut. Organ från levande donatorn har inte utsatts för samma typ av blodbrist eller under lika lång tid. Och avsaknad av blodtillförsel, det som vi kallar ischemi, gör så att organet också större risk att aktivera mottagarens immunförsvar mer. Så organ från levande donatorer är teoretiskt bättre för sådana studier till och med. Det innebär ju mindre immunrespons från mottagaren och teoretiskt lättare att inducera den här toleransen hos. Den här behandlingen känns ju otroligt spännande på många sätt, och både för patienten men också för sjukvården. Jag tänker att man kommer få otroliga vinster på både kort sikt men också framförallt på lång sikt. Och när tror du att den här behandlingen kommer kunna bli aktuell i Sverige för patienter? Det är alltid svårt att säga exakt datum för sådana studier, men i nuläget har vi jobbat hårt i flera år med detta, och vi är på slutet av förstudierna som ska leda till den kliniska studien. Så vi har som mål att genomföra den här kliniska studien på levermottagare med avlidande donator, och om saker fortskrider på ett optimistiskt sätt så är det inte omöjligt att vi kan initiera den här studien nästa år. Det bästa av alla världar. Spännande. Jag vet att det här är en väldigt svår fråga att svara på, men vad tror du ungefär att den här typen av behandling kommer kosta? Ja,
Vi har räknat lite på det i dagens läge, så med producera cellerna och det som är runt omkring med patienterna, mottagaren och donatorn, cirka 0,5 till 1 miljon svenska kronor per patient, var i alla fall initialt. Men det viktiga är att man har i åtanke, lyckas man med detta, med denna behandling, och att organmottagaren kan bibehålla en mycket låg dos immunosuppression eller i bästa fall helt bli av med sin immunosuppression, så kan det ju innebära avsevärt mindre kostnad för samhället och sjukvården. För immunosuppressionen för det första kostar ju pengar också. Och mindre, det blir också mindre kostnad för mindre biverkningar om man slipper immunosuppressionen, med färre inläggningar på sjukhus. Och om man har tolerans mot ett organ, till exempel, som gör så att man inte får njurpåverkan av de här läkemedlen, så kanske ett organ håller längre, som vi har diskuterat innan. Och det, då kanske man inte behöver retransplantera vissa patienter. Och det blir också en stor vinst för samhället när dessa patienter inte blir sjuka lika mycket av biverkningar. De kan kanske vara längre till arbetsföra och i en större utsträckning. Sen om vi inte bara pratar om pengar, men ökar livskvalitet hos våra patienter, är nog värd mer än vi kan räkna med i sedlar, tror jag också. Det tror jag också definitivt. Ming, känner du att det är någonting som jag har missat fråga dig om det här området? Nej, jag tycker du har ställt väldigt pålästa frågor och ja, väldigt bra. Då säger jag stort tack för att du ställde upp och delade med dig av din otroligt intressanta forskning, som jag hoppas att vi får se mer av snart, och att jag gärna får återkomma till dig och en till intervju när det är dags att behandla patienter. Det hoppas jag också, och stort tack att jag fick delta.